För det väl se ut så här då. Eftersom telefonen inte vill stå av sig själv. Idag äter jag en matlåda som min syster gjorde igår. Det är spaghetti och köttbullar. Och det är full rulle på jobbet. Rean har startat. Så det är... Jag får inte ens plats i bilden. Så det är sjukt mycket på jobbet. En grej som jag har märkt, jag vet inte om fler har det, men om jag inte sköter hur jag äter så får jag lock för öronen. Och jag har lock nu för det här örat. Och det är för att det har gått lite lång tid sedan jag åt sist. Är det någon annan som får det också? För jag tycker det är helt sinnessjukt. Det bara slår lock och sen försvinner inte det förrän jag börjar käka liksom. Och jag tycker det är jättekonstigt. Men det kanske är en sån här grej som blir. Alltså jag vet inte om det bara är jag, men jag tycker typ inte det är kul att äta mat längre. Och den här polotröjan typ stryper mig. Men jag tycker typ inte att det är kul att äta mat längre. För att man måste tugga maten så himla noga. Så att det blir liksom ingenting kvar. Det känns typ som att man äter barnmat varje gång man käkar. Men det hör väl till. Antar jag. En kul grej, vi ska fira nyår på Gotland. Så att vi åker ner på söndag. Idag är det fredag. Vi åker ner på söndag och sen åker vi hem den första, så dagen efter nyårsafton. För det fanns inga platser på, eller jag är inte ledig, men sen fanns det inte heller några platser på båten om man vill åka senare. Så vi åker 8 på morgonen den första, åker vi hem. Men jag dricker ju inte alkohol, jag har inte vågat testa ännu. Så att jag håller mig nykter, vilket gör att det kan inte bli så jobbigt. Och blir man trött får man väl sova på båten då. Men det ska bli himla kul att komma ner och fira nyår på Gotland. Och så ska vi plocka med oss lite delar till Porschen också. För vi har ju äntligen fått garage. Och det kan ju vara så att ingen har koll på det här. För jag har säkert inte berättat det. Men jag har en gammal Porsche 944. Och nu har vi äntligen skaffat garage så att vi kan plocka upp den. Och mecka med den här hemma i Stockholm. Så att det ska bli himla kul. Äntligen kan vi liksom få igång Porschen ordentligt. Den har stått nere på Gotland i 5 år. Så nu ska vi plocka upp den och så ska vi mecka med den här uppe istället. Vilket jag tycker ska bli jättekul. Oj, mycket mat. Ja. Jag hoppas att alla har haft en fantastisk jul. Med nära och kära. Och även om du har varit ensam över jul så hoppas jag att du hade det trevligt ändå. Och jag hoppas ni som inte firar jul har haft det bra också. Jag hade en jättemysig jul med min man och min syster och hennes son. Jättemysig. Och jag kunde äta julmat. Jag åt både sill och potatis och köttbullar och prinskorvar och ost och lite julskinka. Och, ja, alltså jag åt det som fanns på bordet. Jag har ju tidigare varit sådär att jag slutade äta rött kött och fisk. Nej, rött kött och fågel. Både för att jag fick ont i huvudet av det. Och för att jag tycker inte att djuren behandlas schysst vid slakt liksom. Eller när de vid uppfödning. Men nu har jag börjat äta lite kött igen. För att jag vill det. Och än så länge så mår jag bra av det. Jag äter ju så små mängder så att det är ingenting som kan, liksom, tror jag, än påverka mitt huvud som jag hade ont i huvudet innan. Och det är ingenting jag känner av heller. Så jag äter kött lite då och då. Men mest fisk och växtbaserat liksom. Ja. Jag känner att den här videon kanske var jätterolig. Inte. Vad mer då? Idag! Idag, nu ni,
alla mina kläder är ju för stora. Så idag på jobbet så tänkte jag så, nej men nu ska jag köpa nya byxor liksom. Och så bara, nej men jag orkar inte prova. Så jag bara tog två byxor i en storlek liksom. Så gick jag in på toaletten och så bytte jag om. Och jag fick på mig dem. Och det är storlek 40. Alltså va? Och jag kan ju inte säga så här, nej jag behövde inte dra ihop dem. Men jag behövde dra ihop dem lite. Men inte liksom så att, som jag har behövt dra ihop kläder innan. Jag har dem på mig, jag kan visa. Så här sitter de. Och det är fortfarande liksom att jag kan dra lite så här. Och det känns så himla sjukt. Att jag är storlek 40. Va? Och att jag fick på mig dem. Alltså jag vet inte hur många gånger jag har köpt kläder. Och så har jag tänkt så här, ja men 44 räcker. Eller typ 46 räcker. Jag har aldrig varit en 48. Men typ 44-46. Och så har jag tänkt så här, ja men det räcker. Och så har man liksom en sån här bit kvar. För att kunna knäppa ihop det. Så nu när jag kunde knäppa ihop en 40. Så blev jag typ så här. Ja, de sa att det skulle vara viktstabil om ett år. Det har gått 8 veckor. Jag hoppas inte att jag försvinner. Jag förstår ju att jag kommer bli mindre än vad jag är nu också, men alltså om jag någon gång får på mig en 34 kommer jag ju svimma. Tänk att jag kan, ja nej. Ja. Jag är glad, det är jag. Inte för att storlek har någon betydelse. Men i mitt fall så har det faktiskt det. Min kropp blir ju liksom ett bevis på att jag håller på att bli mer och mer hälsosam. Och att min kropp är ett bevis på att sjukdomarna kommer längre och längre ifrån. Liksom, i alla fall fetma-relaterade sjukdomar. Så att jag tycker det är en vinst. Verkligen. Det känns bra. Vad är det här för blad? Ska du ha blad i maten för? Vad är det för blad? Det är väl något krydda. Jag är ju inte, jag önskar att jag var bättre på att laga mat än vad jag är. Jag och min man är ju sån här som egentligen skulle ha haft en typ betjänt hemma som lagar mat åt oss. För att vi är värdelösa på att laga mat. Och jag måste bli bättre på att planera matlådor när jag jobbar. Men det var tur jag åkte till syran igår så att jag fick en matlåda av henne. Men nu ska ni få slippa se mig sitta och käka här. Stay blessed and stay healthy. Vi hörs snart igen.